Yeah, welcome, Professor Krishna again. Today we continue our relationship. Välkommen alla igen. Och vi fortsätter våra relationer. Alltså nu klockan 11 är våra relationer med samhället. Och sen vi fortsätter ungefär till klockan 1. Sen har vi lunchpaus eller paus. Och sen från klockan... halv ett, ja. Och sen klockan 2 får vi kaffe här. Och sen vi börjar klockan 3 igen. Och klockan 3 det är alltså our relationship with fellow human beings. So today it's our relationship with society, 11 o'clock, and we finished at 12 and start again 3 o'clock. So good morning. God morgon. We continue with our inquiry into our relationships. Vi fortsätter att se närmare på våra förhållanden. We went into our relationship with nature, with the universe around us yesterday. Vi går in i våra förhållanden till naturen och med universum omkring oss. And we saw that we ourselves are the result of the same intelligence and order that permeates this whole universe. Och vi såg att vi själva är ett resultat av den ordning som genomtränger universum. Which has created everything else in this universe. Och som har skapat allting annat i detta universum. That neither we are meant for nature, nor is nature meant for us. Och att varken vi är ägnade för naturen och inte heller är naturen ägnad för oss. So just as we have human beings who are colleagues of ours, Så att precis så som vi har medmänniskor som är kollegor till oss, in the same way we have animals and plants and mountains and rivers, på samma sätt har vi djur och växter och berg och floder as existing along with us in this universe. så som samexisterande tillsammans med oss i detta universum. So the right relationship between us is one of affection and mutual respect. Så att detta förhållanden mellan oss är fråga om tillgivenhet och ömsesidig respekt. And care, och att bry sig om. and not one of domination or exploitation. Och inte i att dominera eller exploatera. Yeah. This morning I would like to explore our relationship with society, human society. Denna morgon skulle jag vilja gå in i frågan om förhållandet till samhället, det mänskliga samhället. One notices that there is a lot of disorder in our society. Man kan lägga märke till att det finns en hel del oordning i våra samhällen. We pointed that out yesterday when we said that human beings have created much more disorder than any animal. Vi påpekade det igår när vi sa att mänskliga varelser har skapat mycket mer oordning än något djur. I think the scientific figure of the number of people who have been killed in wars in the last 100 years is something more than 200 million. Jag tror att
vetenskapliga beräkningen av alla människor som har blivit dödade i krig under de sista 100 åren är omkring 200 miljoner. And no other species of life has created that kind of destruction, either of nature or of its own species. Ingen annan livsform i naturen har åstadkommit så mycket förstörelse, vare sig beträffande naturen eller ens de egna varelserna. And we are reading about it every day in our newspapers. Och vi läser om detta varje dag i våra tidningar. And we must ask this question. Vi måste ställa denna djupa fråga. As to why there is so much violence and destruction and disorder in our society. Varför det finns så mycket våld och förstörelse och oordning i vårt samhälle. Why our life is so insecure. Varför vårt liv är så osäkert. Why we are so divided among ourselves. Varför vi är så splittrade mellan oss. Because unless we deeply examine the causation of all this, för om vi inte undersöker orsakerna till allt detta, it cannot end. då kan det inte ta slut. That's a law that so long as the cause exists, the effect will not end. Det är en lag att så länge orsaken finns kvar så kan följderna och verkningarna inte ta slut. That law of cause and effect applies in the field of science. Den här lag om orsak och verkan gäller i vetenskapens område. It applies in the field of the psyche. Och det gäller i området för psyket. And it also applies as karma. Och det gäller också som karma. Therefore, one cannot change things without changing the causation. Därför kan man inte förändra ting utan att förändra orsaksförhållandet. And often we are not aware of the causation. Och ofta är vi inte medvetna om orsaken. And we are only dealing with the symptom. Och vi sysslar bara med symptomen. And the symptoms never end. Och symptomen tar aldrig slut. For instance, our history tells us Till exempel så säger vår historia oss that human beings have been at war with each other for more than 5,000 years. att människor har varit i krig med varandra under mer än 5000 år. We read about the Mahabharata war, which was perhaps something like 5,000 years ago. Vi läser om det stora kriget i Indien som ägde rum omkring 5000 år sedan. And our history has been a succession of wars. Och vår historia har varit en följd av krig. And we are still at war. Och vi är fortfarande i krig. There are at least 30 or 40 places in the world today where armies are ready with weapons to fight against each other. Det finns omkring 30 eller 40 platser i världen där arméer står beredda att slåss mot varandra. And we call it a war only when it manifests physically as shooting and bombing with planes going across the border and so on. Och vi kallar det krig bara när det handlar om att det skjuts eller kastas bomber och så vidare. But that is only a degree of manifestation. Men det är bara då en grad av manifestation av detta. Before the physical violence erupts, Innan det fysiska
våldet uppkommer. There is the psychological violence going on between the two groups of human beings. Så finns det ett psykologiskt våld som pågår mellan olika grupper av människor. And unless we deal with this psychological violence, Och om vi inte behandlar detta psykologiska våldet, we are only dealing with the manifestation which is a symptom of the psychological violence. så sysslar vi bara med manifestationen som ett symptom på det psykologiska våldet. And that is what our governments seem to have done. Det är just det som våra regeringar tycks ha gjort. They have created the United Nations, De har skapat Förenta Nationerna, which is really a disunited nations. som egentligen är en oförening av nationer. Whose job it is to prevent war from happening anywhere in the world. Och vars arbete det är att förhindra att krig bryter ut någonstans i världen. And they are constantly failing. Och de misslyckas hela tiden. And war keeps erupting in different parts of the world. Och krig bryter ut på olika platser i världen. Because this psychological tension and animosity is continuing. För att den psykologiska spänningen och fientligheten fortsätter. And our society is divided into national groups and religious groups and linguistic groups. Och våra samhällen är uppdelade i rasmässiga grupper och språkmässiga grupper. As blacks and whites, Som svarta och vita. and political groups and business groups. Och politiska grupper och affärsgrupper. And there is animosity, there is rivalry between these groups. Och det finns fientligheter och rivalitet mellan grupperna. And every human being feels he belongs to his particular group. Och varje människa tycker sig tillhöra sin egen särskilda grupp. And he works for the welfare of that group. Och han arbetar för den här gruppens välfärd. But he considers the other groups as rivals, if not enemies. Och han anser då att de andra grupperna är rivaler, om inte fiender. And is willing to exploit the other group of the other people for the benefit of his own group. Han är alltså villig att exploatera andra grupper till fördel för den egna gruppen. This is just an observed fact about our society globally. Detta är bara ett observerat faktum när det gäller vårt samhälle på global nivå. And our response to this has been to accept this animosity and groupism as inevitable. Och vårt gensvar på detta har varit att godtaga de här fientligheterna såsom oundvikliga. And only try to control the symptoms of this division. Och bara försökt kontrollera symptomen på de här uppdelningarna. So that it doesn't result into a third world war. Och så att det inte resulterar i ett tredje världskrig. Now the question arises, what is my relationship to all this in society? Nu uppstår frågan, vad är mitt förhållande till allt detta i samhället? Am I a victim of this insecurity? Är jag en del i denna osäkerheten Which is created by society out there? som skapas av samhället utanför mig? Or am I responsible for it? Eller är jag ansvarig för det? Is it my own creation? Är det min egen skapelse? Or is this division a fact? Eller är denna uppdelning ett faktum?
Because the Theosophists and much before that the Hindus had talked about the brotherhood of man. Teosoferna och långt dessförinnan hinduerna talade om mänsklighetens broderskap. But one doesn't see much of that brotherhood in the society around us. Men man ser inte mycket av detta broderskap i samhället omkring oss. So is the brotherhood of man an imaginary concept? Frågan är om mänsklighetens broderskap är ett föreställningsbegrepp Which we must believe in, som vi måste tro på, like an ideal, som ett ideal. and it is something that we must slowly bring about Att det är något som vi långsamt måste åstadkomma by convincing everybody that they are really brothers, genom att övertyga alla andra om att de egentligen är bröder. so that when everybody believes that we are brothers, then the brotherhood will take place. Så att när alla tror på att vi är bröder, då kommer broderskapet att äga rum. Or is brotherhood the fact? Eller är broderskap ett faktum? And the enmity that we feel, Och att den fientlighet som vi känner, the division which we see in the world, och skiljaktigheterna som vi ser i världen, is our own creation är vår egen skapelse. and is really based in illusion. Och egentligen grundar sig bara på illusion. We defined yesterday illusion as something that we take to be true when it is not true. Vi definierade igår illusion som något som inte är sant men som vi tror är sant. Or something to which we give tremendous importance when it is really not important. Eller något som vi ger stor vikt till när det inte egentligen är viktigt. So we need to go into this whole question of what is the cause of the disorder in our society? Vi måste gå in i hela den här frågan. Vad är orsaken till oordningen i vårt samhälle? Also, whether the disorder can be eliminated through better forms of government, through better organization. Det gäller också frågan om den här oordning kan elimineras genom en bättre regering eller en bättre organisation. Through changing the laws, through bringing about economic reforms. Genom att man ändrar på lagarna eller åstadkommer ekonomiska reformer. Or it has a more deep-rooted causation in the psyche of man. Eller om det måste ha en mycket mer djupliggande orsak i människans psyke. And unless we transform ourselves, Och om inte vi transformerar oss själva, we can never create peace and happiness in our society. så kan vi inte skapa fred och lycka i våra samhällen. It's necessary to understand this Det är viktigt att förstå detta. in order to understand the relationship of the individual with society. För att förstå förhållandet mellan individen och samhället. After all, we have had several forms of government. När allt kommer omkring har vi haft olika former av regeringar. We have had kings, we have had military dictatorships. Vi har haft kungar och militära diktaturer. We've had
capitalism, we have had communism, Vi har haft kommunism och kommunism, we have had socialism, kapitalism och socialism. but there is no country in the world where there is peace and happiness and no disorder in society. Men det finns inget land i världen där det råder fred och lycka och ordning i samhället. Similarly, we have had on different continents, different cultures. På liknande sätt har vi haft på olika kontinenter skilda kulturer, different religions and wise human beings in different parts of the world olika religioner och visa människor i olika delar av världen. who have pointed out to man how to come upon virtue. De har påpekat för människan hur man ska kunna komma fram till dygd. But apparently Men uppenbarligen humanity has not been able to live that way, to come upon virtue. har mänskligheten inte lyckats leva på det sättet och komma upp till dygd. We have really not come upon love of our neighbor. Vi har inte kommit till kärlek till våra medmänniskor. And we have not really come upon brotherhood of man, though it has been talked about. Och vi har i verkligheten inte kommit till ett mänsklighetens broderskap, även om det har pratats om. So we must really ask that question profoundly. Så vi måste ställa denna frågan på ett djupgående sätt. Whether another government, another type of prime minister, Huruvida en annan regering eller premiärminister, a different religion, a different belief, en annan religion, en annan tro, a different kind of knowledge, ett annat slag av kunskap, what will bring about vad är det som ska frambringa a society that is peaceful, non-violent, where there is and compassion, ett samhälle som är fridfullt, utan våld och där det finns medkänsla och kärlek. and not all this disorder which we see in the society today, Och som inte har all den oordning som vi ser i samhället idag. and about which we read in history. Och som vi läser om i historien. After all, our history is just a history of wars. När allt kommer omkring så är vår historia bara en historia om krig. I'm not painting deliberately a very gloomy picture of our society. Ja, det är inte så att jag avsiktligt skapar en väldigt dyster bild av vårt samhälle. I'm just stating facts. That is, this is all true. You can see it for yourself. Jag bara påpekar fakta. Allt detta är sant. Var och en kan se det själv i vårt samhälle. We don't have to believe in this. Vi behöver inte tro på detta. We believe in something only when we don't see it, we don't know it. Vi tror på något bara när vi inte ser det och inte vet om det. We don't have to believe in this chair or in this wall. You see it. Vi behöver inte tro på stolen vi sitter på eller på väggen. Vi ser den. But we don't see God, so we believe in God. Men vi ser inte Gud så vi tror på Gud. So I'm saying all that I have described is the fact about our society, so you don't need to believe in it, you just see it. Så jag säger att det som jag har beskrivit, det är ingenting vi behöver tro på utan vi bara ser det. So do we need to wait for a new Messiah to come? Behöver vi därför vänta på att en ny Messias ska komma? Who will tell us how to live? Som ska säga hur vi ska leva? Do we need to create a new world religion? Behöver vi skapa en ny världsreligion? Do we need to create a new form of government? Behöver vi ha en annan regeringsform?
will solve our problems? Vad ska lösa våra problem? What is it we have not tried till now? Vad är det vi inte har försökt ens nu? And why is our society the way it is? In spite of all our efforts in the last 5,000 years. Och varför är samhällena sådana som de är? Trots alla ansträngningar under de senaste 5000 åren. And what new efforts are we going to make? Och vilka nya ansträngningar ska vi göra? Surely any serious person would like to answer this question, investigate this question. Det är klart att någon allvarlig människa, vilken som helst, måste ställa sig de här frågorna och vilja tränga in i dem. Because there is no point in repeating the same mistakes again and again. För det är ingen poäng i att bara upprepa samma misstag gång på gång. Which is what we seem to be doing. Vilket är vad vi håller på med. Every war is a mistake. Varje krig är ett misstag. And we are repeating one war after another. Och vi upprepar det ena kriget efter det andra. Obviously we have not learned not to make war. Det är klart vi inte har lärt oss att inte göra krig. Must have a deep-rooted reason. Och detta måste ha något djupt skäl. Nothing happens without a cause. Inget händer utan orsak. So we are probably not looking deep enough into the causation of war. Så att vi ser förmodligen inte tillräckligt djupt in i vad som orsakar krig. And we are only trying to eliminate the symptom without eliminating the cause. Och vi försöker bara eliminera symptomen utan att eliminera orsakerna. That's like taking aspirin every time you have a headache. Det är som att ta huvudvärkspiller varje gång man har ont i huvudet. It removes the symptom Och det tar bort symptomen. and you feel better. Och du känner dig bättre. And next day the headache comes back because the cause is still there. Och nästa dag kommer huvudvärken tillbaka därför att orsaken finns kvar. And so you keep taking aspirin every day. Och så fortsätter du med att ta huvudvärkstabletter varje dag. Surely that's not an intelligent way to live. Och det är inte ett intelligent sätt att leva på. It's more intelligent to ask, why do I get headaches every day? Det är bättre att fråga varför får jag huvudvärk varje dag? And to find out the cause and set that right. Och att finna orsaken och tillrättalägga den. Maybe one is not sleeping enough. Maybe one is not having the right kind of food. Man kanske inte sover tillräckligt, man kanske inte har rätt slag av mat. Maybe there is some disease in the body. Kanske finns en sjukdom i kroppen. One has to find out the cause and eliminate the cause, then the headache disappears. Man måste finna orsaken och eliminera den. Då upphör huvudvärken. In the same way, one is asking, På samma sätt frågar man sig, what is the cause of all this division and this warfare? vad är orsaken till alla denna divisionerna, uppdelningarna och krigföringarna? And why does it keep on erupting Och varför fortsätter det med att uppstå in different parts of the world at different times? i olika delar? To meet these symptoms Så att vi hela tiden måste möta de här symptomen and decrease their manifestation. och trycka ner deras uttryck. Unless we ask, what is the deeper causation of all this, we will never free ourselves of this situation. Om vi inte frågar oss vad som är de djupa orsakerna till allt detta kan vi aldrig befria oss från den här situationen. It's the same with the existence of crime in society. Det är på samma sätt med brottslighetens existens i våra samhällen. We have always had crime. Vi har hela tiden kriminalitet. And our response has been to make a police force and have laws and a judicial system. Och vi har svarat på detta genom att ha
polismakt, lagar och ett rättsväsende. Catch hold of the criminal, put him in prison, Vi tar fast den kriminelle och sätter honom i fängelse. and hope that he will give up crime because he is afraid of going to prison. Och vi hoppas att han ska sluta med sin brottslighet på grund av att han är rädd för att komma i fängelse. And we are constantly improving our police force and its ability. Vi förbättrar hela tiden våra poliskrafter och deras förmågor. And we are constantly failing Och vi misslyckas hela tiden. because the criminals are also improving their techniques and their methods of committing crime. För brottslingarna, de förbättrar också sina metoder och möjligheter att begå brott. So unless we ask this deeper question of why there is crime, Så att om vi inte ställer de här djupa frågorna, varför brott finns? why does a man become a criminal? Varför blir en människa kriminell? After all, he is not born a criminal. A newborn child is not a criminal. Han är inte född till detta. Ett nyfött barn är inte kriminellt. And he grows up in our society. Men det växer upp i vårt samhälle. So the society is also creating the criminal. Så att samhället skapar också den kriminelle. And the same society is eliminating the criminal through a big mechanism. Och samtidigt så eliminerar samhället den kriminelle genom en invecklad mekanism. Because it can't let the criminal be on the road. Därför att man kan inte låta den brottslige vara kvar på vägen. But one sees that this is a game that is going on. Men man ser att detta är ett spel som pågår. It's like creating waves on the surface of water with your left hand. Det är som att skapa vågor på vattnets yta med vänster hand. And then being very busy trying to smoothen them out with the right hand. Och så är man mycket upptagen med att försöka jämna ut vågorna med höger hand. And feeling that we are very occupied with social reform. Och vi känner att vi är mycket upptagna med sociala reformer. So, our response to the state of our society may be in that way. Så att vårt sätt att komma med gensvar till samhällets förhållanden kan vara på det sättet. That we are assuming that all this disorder is inevitable. Att vi förutsätter att all denna oordning är ofrånkomlig. And the only thing we can do is to have a mechanism for smoothing out this disorder. Och det enda vi kan göra är att ha en sorts mekanism för att jämna ut, platta till den här oordningen. And we have not really deeply inquired what is the cause of all this disorder. Vi frågar oss inte riktigt vad som är orsaken till denna oordning. It's the same with different forms of government. Och det är samma med olika typer av regeringar. There was the Marxist revolution, Vi hade den marxistiska revolutionen which said that all this economic inequality between human beings som sa att all mänsklig ojämlikhet mellan människor and these religious beliefs and so on, they are dividing humanity. och deras religiösa trossatser och så vidare, de delar upp människorna. And that through propaganda we can eliminate this belief in God and in religion. Och genom propaganda kan vi eliminera denna tro på Gud och uppdelningen mellan människor. And through communism, which is a form of government, we can create equality. Och genom kommunism, som är en styrelseform, så kan vi uppnå jämlikhet. And that experiment has been tried in Russia Och detta experiment har försökts i Ryssland for something like 70 years. under omkring 70 år. But the disorder has not ended. Men oordningen har inte upphört.
there was tremendous violence in the communist society. Det var fruktansvärt mycket våld i kommunistsamhället. We now learned that perhaps the amount of crime and killing which Stalin perpetrated was more than what was done in Hitler's Germany. Vi får nu reda på att antalet mord och andra våldshandlingar var antagligen värre under Stalin än under Hitler i Tyskland. So we have to ask ourselves, can we really reform society through outer control, which is what has been our response? Vi måste fråga oss om vi kan reformera samhället genom yttre kontroll som har varit gensvaret hittills. Because outer control only deals with the symptom. It controls the manifestation. För yttre kontroll behandlar bara symptomen, den yttre manifestationen. But it doesn't transform the deeper causation which is in the psyche of man. Men den förvandlar inte den djupare orsaken som ligger i människans psyke. So is the disorder in our society a manifestation of the disorder that is there in our consciousness? Och är då samhällets oordning bara ett uttryck för oordningen som finns i vårt psyke? By disorder in consciousness, I mean all these negative emotions of hatred and jealousy and rivalry and greed and sorrow and frustration. Med oordning menar jag alla förhållanden i våra sinnen av avundsjuka, svartsjuka, girighet, frustration och andra konflikter. And so long as all this disorder is there in the consciousness of man, it is going to manifest in his relationships. Och så länge sådana förhållanden råder i människans medvetande så måste detta komma till uttryck i människans relationer. And those relationships are what constitutes society. Och dessa förhållanden är vad som bildar samfundet. So in other words, we are asking the question whether the problem of the world is the same as the problem of the individual. Så vi ställer frågan huruvida världens problem är detsamma som människans problem. Or is the problem of society separate from the problem of the individual? Eller är samhällets problem annorlunda än individens problem? If the problem out there in society is arising from the disorder in my consciousness, then I am responsible for it. Om oordningen i samhället är en följd av oordningen i mig själv, då är jag ansvarig för detta. Why has no society been able to eliminate violence? Varför har inte något samhälle varit i stånd att eliminera våld? Is it that the violence which is there in the consciousness of each one of us Är det för att våldet som finns i var och en av oss creates a sea of violence in society skapar ett hav av våld i samhället? and in that sea you get these storms, so sometimes in Kashmir, sometimes in Ireland, sometimes in another part of the world and so on. Och i detta havet uppstår det våld som kommer till uttryck på olika ställen, som i Kashmir eller på Irland eller andra platser. And each time we feel that only the people of that region are responsible for the situation there. Och varje gång så känner vi att det är bara människorna som är på de här platserna som är ansvariga för situationen där. Because they are close to it. För de står nära detta. But that's an illusion. Men det är en illusion. Because the potential for that storm exists everywhere. För potentialen för den här stormen finns överallt.
And it's a matter of chance as to where the storm will manifest. Och det är en slumpartad sak var den här stormen kommer till uttryck. Exactly as it is a matter of chance where the next big cyclone or storm will arise in our environment. På samma sätt som det är en okänd sak var storm i naturen kommer att komma till uttryck i miljön. So that we must really inquire into the creation of this sea of violence. Så vi måste tränga in i hur våld uppstår i sjön av våld. And not just into a particular flare-up of war as a storm. Och inte bara i ett särskilt utbrott av våld som en storm. If every human being is egotistic, has violence, division, hatred, illusions, disorder in his consciousness, Om varje människa lever i illusion med våld och hat i sitt medvetande, how can a society which is composed of a few million such individuals hur kan då ett samhälle som kanske består av några miljoner sådana människor be free of violence, of disorder? vara befriat ifrån våld och oordning? That's the question that one is asking. Det är denna fråga som vi ställer. Isn't society the result of what we are? Är inte samhället en följd av vad vi är? Isn't our society the way it is because we are the way we are? Är inte samhället så som det är därför att vi är sådana som vi är? And unless we change, society cannot change. Och om inte vi förändrar oss så kan inte samhället förändras. But our response has been to change only the organization, change the laws. Men vårt gensvar har bara varit att ändra på samhället, ändra på lagarna. And control the manifestation of the disorder in society. Och kontrollera uttrycket för våld och oordning i samhället. And that may be the reason that we have never really got rid of hatred and war and crime in society. Och det kan vara orsaken till att vi aldrig har blivit befriade från hat och våld och brottslighet i samhället. In other words, it has a much deeper causation which lies in the psyche of man. Det har med andra ord en mycket djupare orsakssammanhang som ligger i människans psyke. And unless the human psyche transforms, Och om inte det mänskliga psyket förvandlas you cannot have a fundamental transformation in society. kan vi inte få en fundamental förvandling av samhället. So the society may be what I am. Så samhället kan vara det som jag är. In other words, there is hatred in society for the same reason there is hatred in me. Det finns hat i samhället av samma orsak som det finns hat i mig. There is conflict in society for the same reason there is conflict in my relationships. Det finns konflikter i samhället av samma orsaker som det finns konflikter i mitt sinne. The human being can free himself of this disorder, you cannot end disorder in society. Och med mindre människan själv kan befria sig från oordning i sig själv, då kan vi inte få slut på detta i samhället. If that is true, then we should not be satisfied merely with controlling the manifestation of the disorder, though that may be necessary. Om detta är sant, då ska vi inte vara nöjda med att bara organisera kontroll av våld i samhället, även om detta kan vara nödvändigt. But we must ask this deeper question,
how can the individual transform? Men vi måste ställa den djupare frågan, hur kan individen transformeras? How can the disorder in the consciousness of the individual end? Hur kan oordningen i människans sinne ta slut? Because one sees that unless that ends, it will project into society. För man ser att om inte detta tar slut så kommer det att projicera sig på samhället. And therefore society can never be free of disorder so long as I am not free of disorder. Därför kan samhället aldrig bli fritt från oordning så länge jag inte är fri från oordning. So in that sense, like we said yesterday, that I am the world. Och på det sättet så är det som vi sa igår, att jag är världen. It may also be true that I am society. Det kan också vara sant att jag är samhället. And that I am responsible for everything that is happening there in society. Och att jag bär ansvar för allt som händer i samhället. And so long as I don't transform, society cannot transform. Så länge jag inte transformeras kan inte samhället bli förvandlat. In which case we must ask ourselves, how does a human being transform? Och hur som helst måste vi fråga oss, hur kan en människa bli förvandlad? And if I look at that question, Och om jag ser på den här frågan I find that the human being is in the same situation as society. så ser jag att individen är i samma situation som samhället. He has also tried very hard to control himself. Människan har också försökt mycket hårt att kontrollera sig själv. To control the hatred, the anger, the insult, the conflict within. Och för att kontrollera hat och förolämpning och konflikt inom en. And to practice virtue Och utöva dygd. by formulating actions which are virtuous. Genom att formulera dygdiga handlingar. And deciding to practice them. Och besluta sig för att tillämpa dem. Human beings have tried to be virtuous, to practice virtue. Så har mänskliga varelser försökt att vara dygdiga och utöva dygd. But at the end of all that effort, we are what we are. Men som en följd av alla dessa ansträngningar så är vi nu det vi är. We have not come upon virtue. Vi har inte kommit fram till dygd. Our consciousness is not in order. Vårt medvetande är inte i ordning. We are not able to really love our neighbor. Vi är inte i stånd verkligen att älska våra medmänniskor. Though we may think we should. Även om vi tänker att vi borde göra det. So our decision Så vårt beslut doesn't transform us. förvandlar oss inte. And that's the same situation as in society. Och det är samma situation som i samhället. There also the control of the outer manifestation of the disease in society. Där också är det så att den yttre manifestationen av våld är oordning i samhället. Doesn't eliminate the disease. Och det eliminerar inte sjukdomen. So I see that what is true of society is also true of myself. Så jag ser att vad som är sant för samhället är också sant om mig själv. That I can't decide to be virtuous. Att jag kan inte bestämma och besluta mig för att bli dygdig. That there is a deep causation why hatred arises. Det finns en djup orsak till att hat uppstår. And so long as that causation doesn't end, I'll only be controlling the hatred in my consciousness. Och så länge denna orsaken inte upphävs så kommer jag bara att kontrollera hatet i mitt medvetande. So I see that virtue cannot be consciously practiced. Så jag ser att dygd inte kan
praktiseras medvetet. Virtue is a state of mind, a state of consciousness. Dygd är ett tillstånd av medvetande. And you can't practice a state of mind, a state of consciousness. Och man kan inte utöva ett tillstånd av medvetande. Because my will, my decision doesn't work there. För min vilja eller mitt beslut fungerar inte där. I can't have peace of mind by just deciding to be peaceful. Jag kan inte få frid i sinnet bara genom att besluta mig för detta. I can't become non-violent by deciding to be non-violent. Jag kan inte bli utan våld genom att bestämma mig för det. I can only control the manifestation of the violence which is there within me. Jag kan bara kontrollera uttrycket av våld som finns i mig. But I have seen that control is a trivial thing. Men jag har sett att kontroll är något trivialt. Because that which is controlled has to be controlled every day. För det som har blivit kontrollerat måste kontrolleras varje dag. So if I control my anger, that doesn't eliminate the cause of the anger. Så att om jag kontrollerar min förargelse så tar det inte bort orsaken till förargelsen. So the anger comes up again tomorrow. Så den kommer upp igen imorgon. And again I have to control it and be victorious. Och återigen måste jag kontrollera den och vara segerfull. So that I'm constantly in battle with myself. Så att jag hela tiden är i strid med mig själv. Which means I live in conflict. Vilket betyder att jag är i konflikt. And I see that conflict is the same as the conflict out there between the police and the criminal. Och jag ser att denna konflikt är densamma som där ute mellan polisen och brottslingen. The criminal is trying to commit the crime and the policeman is trying to prevent him. Brottslingen försöker åstadkomma ett brott och polisen försöker hindra honom. And they are both using violence to achieve their aims. Och båda använder våld för att uppnå sina syften. And there is not a tremendous difference between the criminal and the policeman. Och det är ingen sån där oerhörd skillnad mellan den kriminelle och polisen. Except that this man says, I'm wanting to commit crime, and this man says, I'm going to prevent crime. Förutom det, den ene säger att jag ska lyckas med ett brott och den andra säger att jag ska lyckas med att förhindra det. Exactly as every war has been fought, saying, I am fighting in order to create peace. Precis som alla krig har uppstått genom att någon säger jag ska slåss för att få fred. So I see that I can't change myself through control. Så jag säger att jag kan inte förändra mig själv genom kontroll. So how does a human being change? Så hur förändras en människa? Can we change through a change of ideas, of views? Kan vi förändras genom ett byte av idéer och synsätt? And one notices that highly educated people, Och man ser att högt utbildade människor, professors of philosophy, professorer i filosofi, they are well read, they know everything, de har läst mycket, de kan allting. but their consciousness has the same disorder as anybody else. Men deras medvetande har samma oordning som hos alla andra. Apparently, the views that we have, the beliefs that we have, Det är tydligt att de åsikter som vi har och de trossatser som vi har, the knowledge that we may possess, den kunskap som vi kan äga, doesn't end the disorder in consciousness. tar inte slut på oordningen i medvetandet. The scientists are very learned, very intelligent people, Vetenskapsmän är mycket lärda och intelligenta människor. and they have created the nuclear bombs and the weaponry. De har skapat kärnvapen och vapenarsenal. So they are contributing also to the war effort, and they are also in state of disorder.
Så de bidrar också till ansträngningarna i samhället och till tillståndet. Neither the learning of philosophy nor the learning of science Så varken filosofisk lärdom eller vetenskaplig lärdom nor any other kind of knowledge seems to end the disorder in our consciousness. inte heller någon annan typ av kunskap tycks göra slut på oordningen i vårt medvetande. And we are saying, unless that disorder ends, you cannot end its manifestation in your life and therefore in society. Och vi säger att såvida inte oordningen tar slut i en själv kan man inte bidra till att göra slut på detta i samhället. In other words, this cause and effect thing is a very logical law. Denna orsak och verkan är mycket långtgående effekt som lag. And unless we deal with the causation of the disorder in our consciousness, Och om inte vi behandlar frågan om oordning i vårt medvetande you cannot end its manifestation in your relationships. kan man inte göra slut på detta i sina förhållanden. And it is those relationships which constitute society. Och det är dessa förhållanden som bildar samhället. So one must work for the transformation of consciousness. Så man måste arbeta med en förvandling av sinnet. And that's not the same as the transformation of ideas which can be brought about through propaganda. Och det är inte detsamma som att byta idéer som kan åstadkommas med propaganda. Or through a new belief or a new religion. Eller genom en ny tro eller en ny religion. So all those are superficial responses to this existence of disorder in our consciousness and therefore in society. Så allt detta är bara yttre återspeglingar av förhållandena i våra egna sinnen och därför också i samhället. So how does the transformation of man change? How does the consciousness of man change? Hur förändras människans medvetande? From where does all this disorder come? Varifrån kommer all denna oordning? Unless we understand that, and unless we free ourselves of that disorder, Såvida vi inte förstår detta och såvida vi inte själva befriar oss från denna oordning the disorder in society cannot be eliminated. kan oordningen i samhället inte elimineras. And so long as cannot be eliminated, you have to control it. Och så länge det inte kan elimineras måste du kontrollera det. But the control will not eliminate it or end it, it only controls the manifestation. Men kontrollen kommer inte att eliminera eller ta slut på det, utan bara dess manifestation. So we must ask this more profound question. How does a human being change? Så vi måste ställa oss den här mera djupa frågan. Hur kan en människa förändras? And education must also concern itself with the transformation of consciousness of man. Och utbildningarna måste också ägna sig åt frågan om att förändra människans sinne. Not merely the cultivation of knowledge as we are doing now. Och inte bara åt att kultivera kunskap som vi ägnar oss åt nu. Because